Hej, jag heter David Stjärnholm och jag är struktör. Du lyssnar på Klart, det seminära poddradioprogrammet från Stjärnholm Consulting om god struktur, att få koll på läget och mer tid över. Vi kan vara väldigt effektiva som individer, men för att lyckas ta vårt företag dit vi vill behöver vårt goda, strukturerade arbetssätt hänga ihop med verksamhetens övergripande struktur. Och den kan uttryckas i ledningsprocessens nulägesanalys, affärsidé, vision, strategi, mål, handlingsplaner, processer och resultat. I en verksamhet är det lätt att man jobbar med varje av dessa delar för sig. I själva verket så behöver de verkligen hänga samman. Rätt använda är dessa verktyg kraftfulla medel för att ta din verksamhet dit du vill på ett smidigt och metodiskt sätt. Sedan några år tillbaka jobbar jag med en modell som jag har låtit kalla eufonia. Eufonia är grekiska och betyder väljud. Precis som att orkestermusiker behöver spela i samma tonart, i samma tempo och anpassa sig till varandra behöver vi i en verksamhet jobba så att det vi bestämt oss för i det långa perspektivet, som vision och strategi, stämmer ihop med det kortare perspektivet, som till exempel mål och handlingsplaner. Och dessutom med hur vi jobbar i vardagens operativa processer. När stort och smått, kort och långt, övergripande och detalj klaffar. När allting stämmer, då uppstår ljuv musik, också i verksamheten. Här är exempel på fem relationer som behöver stämma sinsemellan. Nummer 1. Nulägesanalys kontra handlingsplaner. I nulägesanalysen identifierar vi verksamhetens starka och svaga sidor, liksom också hot och möjligheter på marknaden. Är det så att vi har handlingsplaner för att stärka de svaga sidor vi hittar? Och för vilka hot har vi skapat handlingsplaner som syftar till att avvärja de här hoten? Nummer 2. Nulägesanalys kontra affärsidé. Nulägesanalysen kan också sägas beskriva den miljö eller den marknad som företaget agerar på. Är vår affärsidé fortfarande konkurrenskraftig i miljön som vi rör oss i? Är det kanske så att det har hänt saker bland våra kunder som ogiltigt förklarar våra antaganden om vad vi ska sälja till vem och hur? Nummer 3. Vision kontra mål. Målen ska representera en nedbrytning av visionen i detalj och i tidsperspektiv. Om vi uppfyller våra mål detta året, har vi tagit oss ett steg närmare visionen då? Om vi extrapolerar och tänker oss att vi uppfyller målen åren ända fram till visionen, når vi då dit eller är det så att vi når någon helt annanstans? Är det någon del i visionen som inte har något mål eller ett nyckeltal som representerar just den delen? Nummer 4. Strategi kontra handlingsplaner. Strategierna anger i stora drag hur vi ska agera för att ta oss till den här visionen. Och handlingsplanerna består av detaljerade aktiviteter som syftar till att förändra verksamheten så att vi på lång sikt når visionen. Håller sig handlingsplanerna inom strategiernas ramar? Till exempel, om ett projekt handlar om att etablera en butik i en ny stad, harmonierar det med vår strategi om expansion? Nummer 5. Affärsidé kontra processer. I processerna försiggår allt dagligt detaljerat arbete. I våra säljprocesser bearbetar vi de kundgrupper vi bestämt oss för i affärsidén. Utför vi våra tjänster på det sätt vi beskrivit i affärsidén om hur vi ska sälja vad till vem? Gå igenom det här då och då. Precis som du med jämna mellanrum går igenom och reviderar din att göra-lista och ditt referensmaterial, gå också igenom och revidera övergripande er nulägesanalys, er affärsidé, vision, strategi, mål, handlingsplaner, processer och resultat. Gör detta varje halvår, kanske oftare, kanske mer sällan. Se till att allt stämmer sinsemellan, allt klaffar, att det blir ljuv musik.
Hur säkerställer du att ni tar er verksamhet steg för steg åt det håll som ni vill? Maila mig ditt bästa tips till david@stjernholm.com. Frågan om hur god struktur kan ta oss till visionen, den intresserar mig mycket och jag delar gärna med mig av egna och andras erfarenheter. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.